Om vi vill till exempel rita en bil så kan vi använda oss av banverktyg. Och den fungerar i sin enklaste form så här. Vi får en väldigt ful fyrkantig form. Ibland vill vi kanske ha det, ibland inte. Den här banan sparas under fliken. Vi kan alltså skapa banor och vi kan ta fram dem senare om vi så behöver. De raderas inte på samma sätt som en markering. Alltså använder vi lasso och gör en markering så den försvinner ju den markeringen då vi har avmarkerat. Men banan den blir kvar. Men den här ska jag radera, den var inte bra. Då jag använder banverktyget på det mer avancerade sättet så använder vi oss av Bézier. Det fungerar så att jag skapar en ankarpunkt, men istället för att bara klicka så trycker jag och håller ner. Och jag håller fortfarande ner, men jag börjar flytta på musen. Och på det här viset kan jag styra och göra olika former. Jag kombinerar det. Här igen klickar jag en gång. Och här klickar jag. Men här igen trycker, håller ner och drar. Trycker, håller ner och drar. Och bara klickar. Trycker, håller och drar. Klickar. Klickar. Trycker, håller ner och drar. Klickar. Och avsluta med att hålla ner kontroll eller command som jag har på Mac. Så att det syns en länk. Och nu har jag en form. Nu har jag en mjuk form på en bil som ser bättre ut än den förra. Och den här formen så kan jag ändra på. Jag kan ta tag i de här handtagen och får flytta på dem. Vill vi ha att båda handtagen följer på en linje så håller jag ner Shift. Och håller jag ner command så får jag olika styrvägar för de två handtagen på en ankarpunkt. Och med shift återställer jag. Och vill jag stryka längs en bana eller fylla, jag kan fylla längs en bana. Och så då får jag en färgad bil. Banan finns här kvar, jag behöver inte använda den. Men vill jag ha en ny bil så kan jag då, jag kan välja att jag flyttar på den. Och så tar vi en annan färg och fyller banan. Vill vi ha det som en markering så gör vi det. Och eftersom det är en markering väljer jag flyttningsverktyget och väljer att jag ska flytta på en markering.